Ja men hej på er, sitter jag en söndag kväll och inväntar Anna och ett par från Kanada. Vi ska vidare bort och käka på ett ställe senare. Men jag tänkte jag skulle kort kommentera några saker. Jag fick några mejl. TV Team Sweden, har du sett att det är nya kommentarer på Papegojans kanal? Ja men nej, jag kollar inte ens där. Även om jag vet att han och Len 20 spänn och Julius Stomten och alla som inte vågar gå ut med sina riktiga namn också följer oss slaviskt för att se när sanningsbomben ska brisera. Ja, det är därför jag kallar avsnittet för det. Sanningsbomben kommer att brisera. Jag tar inte åt mig om någon kallar mig oblatbagare eller pastorn från södra Sverige trots att jag gick ur Svenska kyrkan för 30 år sedan. Och vad är det mer jag kallar någonting? Cheruben. Det har de helt missuppfattat. Det är ett fint namn. Till skillnad kanske från papegojförsäljare. Men det beror ju på. När man läser upp andras mejl och inte vågar säga rakt ut vad de tre är för någonting. Ja, ja, två är ju små men en är ju vuxen i alla fall. Så att, oavsett. Har man vänner i Huahin så har man vänner i Huahin. Och man har även ovänner i Huahin, märker jag. Men det gör ingenting. För ovännen har fler ovänner än vad jag har i hela världen. Det vet jag. Så att sanningsbomben, vad kommer den innehålla då? Jo, vi hade samma avsikt som många andra. Och till och med som papegojan. Den gången när lögnen, när bluffen briserade. Oj, den personen är försvunnen. Den är i ett terrornäste. Den måste räddas. Ni måste skicka pengar till mig. Ni måste rädda personen. Oj, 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 oj. Allt är bluff. Allt är fake. Och vet ni varför det inte kan göras för avsnitt på papegojans kanal? Vare sig med personen som har suttit i terrornästet eller ensam. Ja, dessutom vågar inte papegojan göra live med oss givetvis. För att då gör han ju bort sig fullständigt. Men du är välkommen papegojan. Len 20 spänn kan vara med. Ni kan vara med allihopa. Ni som tror på den här bluffen. Och ni som har swishat pengar. Ni kommer att gråta blod. Eller så har ni så mycket pengar så ni skiter i det. Och ni som har kanaler som fortfarande är på bluffens sida. Ni kommer att få telefonsamtal från högre ort som kommer förklara för er. Att you better keep away baby. Så pass kan det gå. Men i alla fall, det behöver inte vi tänka på. Vi är på sanningens sida. Och vad är sanningen då? Ja, men det kommer vi att berätta för er alldeles, alldeles snart. Vi har en liten, liten del klar för att kunna gå ut med allting och kunna säga exakt hur det är. Vi vet 99% redan nu. Det är nämligen filmat, det är nämligen inspelat, det är intervjuat, det är från Filippinerna, det är från Thailand, det är från Sverige, det är från högre ort och ännu högre ort. Men en sak kan jag säga, det här har aldrig hänt. Det ni har blivit lurade på har aldrig hänt. Och det är ju dessutom så att om personen som så kallat råkade ut för det här hade ställt upp ett avsnitt med papegojan och papegojan hade sagt du håller väl med mig, då hade han inte kunnat säga det. Men vänta nu här, det finns en länk här nere tydligen, klicka på den. Då kommer ni till skotten någonting, 1, 2, whatever, på Rumble. Det är någon som har gjort en AI-grej, en satir kan vi väl kalla det, humor någonting, om just papegojan. Och det handlar om. Och det är så nära sanningen så jag skrattar söll på, ja ni vet vad. Och det gjorde nog de andra också. Dalbin, Öysten och många andra på vår sida. Ja, det är rätt så otroligt egentligen. Vår avsikt var att hjälpa till. Varför fick vi inte hjälpa till? För det fanns ingenting att hjälpa till med. Mer än att dela på pengar som man på ett bedrägligt sätt lurar folk på. Känns det igen papegojan? Sitter det en person någonstans och gråter fortfarande än idag som hjälper dig att betala av de här skulderna tror du eller? Är den personen glad på dig tror du? Ja, och andra också. Företag. Ah, ich heiße Papegojan. Ich nicht bist from Germany. Men jag har kanske internet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det här är så barnsligt egentligen så att det är tragiskt. Men därför har vi sagt. Sanningen ska komma ut. Och det är inte vi som kommer att tappa några haker, papegojan. Du kommer tappa hela näbben och sista fjärden ska dras. Och sen kommer du inte kunna göra ett enda avsnitt till om det här. Därför att om du inte kan göra ett avsnitt med den det handlar om och han håller med dig till 100% om att du har gjort det här för hans skull, då faller hela korthuset. Och om han håller med dig, då faller det ännu värre. För vi har bevis från honom själv, från båda hållen, att det här har aldrig hänt. A, O, I och mycket, mycket mer. Så håll ut ni som verkligen är intresserade av sanningen. För det här var aldrig vår avsikt. 6-7 stycken som vill vara anonyma. 20 stycken som kommer att gå ut. En Miss Media som kommer att gå ut. Men jag, Öystein och Dalbin har sagt att vi sätter vårt namn på det här. Och även Joakim Lindblom.
Vi har nämligen skickat mail, vi har skickat brev. Tror ni vi får svar? Nej, det går inte att svara på våra mail. För om personen svarar på vår mail, då blir han tvingad till att antingen ljuga om det som vi frågar. Och då faller korthuset då vi skickar de svaren till papegojan. Och om man ljuger och fortsätter, då stämmer inte det med vad han har sagt i samtal till oss. Är ni med? Jag tror inte det. Det här är invecklat. Men vår avsikt var att hjälpa personen, om du ser det här. Jag tror att du slaviskt kollar på alla de här programmen. Du vill att vi ska plocka ner dem, trots att vi har rest, bott på hotell, lagt pengar för att hjälpa dig. Ändå är du oförskämd och tackar inte oss för den hjälpen vi gav dig. Förmodligen för att du vet om att du inte behövde någon hjälp. Du var där du var på grund av saker och ting mellan dig och du vet vem. Men hur kan du stå bakom bluffen? Hur kan du inte tala om för papegojan? Ta bort alla avsnitt genast som handlar om mig. Du har gjort det bara för att få in swish-pengar och för att få höga tittarsiffror. Så som du personen säger till mig och Öystein och Dalbin och alla andra. Men varför gör inte han det då? Varför säger inte det till papegojan för? Vi har inte fått några swish-pengar. Vi har inte sökt några swish-pengar. Och vadå? Vi är gular allihopa. Vi får inga pengar från YouTube. Allt är ett bedrägeri. Ni folket, ni som tittar på det här. Ni som inte vågar gå ut med riktiga namn. Du Big Mac, du har fortfarande inte hört av dig till mig. Varför skriver du inte till tvtimsweden@gmail.com och säger Tim, jag vill träffa dig i Malmö. Vi tar en bira, jag vill se alla bevisen. Du svarar inte på det. Julius Tomten, du påstår att du var på bokmässan. Varför gick du inte fram till Mattekan eller till någon annan och sa vad du hette? Och att det är du som är Julius Tomten. Nej, för du var inte där. Och varför vågar du inte svara på min mail och säger vem du är? Nej, men ni är fega stackare hela högen. Vi går ut med våra namn och säger det här är en bluff och vi kommer avslöja det. Vi kommer avslöja det så fett. Så att alla ni som har skickat minsta slant till papegojan, när ni hör vad han har gjort tidigare i sitt liv, när ni hör vad han gör nu i Thailand, när ni hör allt annat. Förtal, papegojan. Vet du vad förtal är? Det är när du säger det du sa om din skitiga ball om mig. Och när du säger att jag har skulder så är det en flashback. Det är förtal. Och du, som jag har sagt förut, du vet inte vem jag är. Tänk på det ett par gånger till när du hör mig säga det. Du vet inte vem jag är. Men vet du vad? Jag vet vem du är. Och till allt och alla, ni som följer oss här, som vill se sanningsbomben brisera. Det är inte långt kvar. Håll ut. Det här kommer bli riktigt, riktigt roligt. Och det var inte tänkt att det skulle bli roligt för dig, personen. Det var tänkt att vi skulle hjälpa dig. Det här är alltihopa papegojans fel. Och du, Len 20 spänn, känner du inte till det här? Då är det papegojans fel. Och Julius Tomten och ni andra och Vidén, om ni inte känner till det här, det är papegojans fel. Så när ni ser allt det här, skulle så gärna vilja höra vad ni säger om den här papegojan då. För det här är något av det skitigaste jag har sett i hela mitt liv. Och till alla er andra som är rena och fina och goa här, peace, love and understanding. Nu drar jag.